Hej och välkomna! Jag tänkte att vi skulle ge oss på den här maskinen idag som jag står här inne. Den här har jag haft ett tag och när jag köpte den så hade den alger i tanken. Och det där blir ju bara värre och värre där symptomen. Men det är mycket därför att han står ju i princip mest här. Jag använder ju knappt. Men jag tänkte att vi skulle göra rent systemet lite grann. Eller rätt sagt prova lite medel för skojs skull. Se hur effektivt det är. Så jag har köpt den här och tänkte prova och se hur bra den är. Vad man har läst och hört om den så ska den vara väldigt effektiv. Och en sån här flaska ska räcka till 330 liter tror jag stod. Vi ska se. Ja, 330 liter för att döda algerna, ta väck dem då. Och annars är det 700 liter för en sån här flaska om du ska ha vanligt underhåll. Så jag tänkte vi ska prova att dosera i en skvätt där. Vi ska ungefär en tiondel av den här flaskan. Och så vi får börja med att riva så här pumpen här, elektriska pumpen. För den lär det vara stopp i just nu. Eftersom man har stått. Men vi ska se om vi kan ta oss in här. Så vi kan kika lite på den. Nu har inte den här varit igång på flera månader. Så. Ska se om vi kan... Så... Jag har ingen batteri in heller, måste vi stoppa i ett. Men här är ju pumpen på honom och den lär vara igensatt. Så vi ska börja med att riva sär här. Så om jag ställer fram med kameran då kan vi kika lite. Så. Nu ska vi se om vi kan ta med den här. Jag vet inte, vi provar. Åra, det gick. Och här lär det vara bra. Gegget. Här har vi lite i locken, men det var inte så farligt. Jag trodde det skulle vara värre här. Men här lär det vara igensatt. Jajamän. Här har vi godsakerna. Här ser alger ut. Där ser man väldigt många som håller på med olika fram och tillbaka. Att hur ser alger ut och hur ser... Ja. Här har du alger. Det är riktigt jävla skit där. Sekt som fasen. Förtunning är väl det enda som biter lite grann på att och fått att släppa. Annars är det inte så mycket som gör mycket nytta på att. Undrar om vi skulle göra som så att vi försöker skrapa ur så mycket vi kan. Så jag går och hämtar lite verktyg grejer. Skrapa ur så mycket vi kan ur pumpen. Sen ger vi en liten sup av det här direkt i. Så tar vi resten i tanken. Så ska vi hämta ett batteri också och prova att starta. Men jag kommer snart tillbaka. Då ska vi se hur bra det här går. En tjock sörja i botten här bara. Jag misstänker att den här pumpen nu är så pass ensatt så att den här klibbar ihop, så jag är inte säker att den kommer suga ens. Likadant ledningarna ner här lär väl också vara ensatta. Smet. Prova det här då får vi se. Jag duttar i en skvätt. Nu är det här skitstarkt så här ska man undvika att få på sig. Man ska skyddshandskar, skyddsglasögon och allting. Så vi ska försöka undvika att kladda mat på händerna. Där tar vi en liten skvätt här. Så. Ska vi låta köra lite på magneten här och se vad som händer. Kan det röra runt lite här också. Det känns som det löser upp. Algerna är ganska bra måste jag säga faktiskt. Nu får man ju räkna med att få byta filter väldigt tätt i början. För det här är ju... Det här ska ju lösa upp det här ganska bra. Och det kommer ju bli avlagringar som kommer att följa med då i bränslesystemet. Så det tror jag man får ha lite koll på.
Jag skulle ju säga att det här är väldigt... Jag märker skillnad nu direkt. Det blir väldigt... Det löser upp det väldigt effektivt, det gör det, det måste jag säga. Det är inte alls lika klibbigt längre. Det blir mycket... Mycket trevligare att jobba, eller trevligare, mycket behagligare att jobba med. Undrar om vi ska prova att slänga på den här direkt. Dra på lite ström, tömma i en skvätt i tanken. Nu ska vi ha ungefär en tiondel av det här då. Så vi kör lite med ögonmått. Vrida upp här. Det ska man inte göra. Men vi gör det. Ska se hur bra ni ser där. Där. Så. Där då, en tiondel. Lite mer. Lite till så har vi överdosera. Så. Där. Ska vi kasta i ett batteri? Ska vi flytta lite på kameran? Då ska vi se, då öppnar filtret ner till avloppning. Oj. Sådär. Då öppnar avluftningen ner till nu på filtret. Så ska vi blåsa med tryckluft i tanken. För att se, hjälpa till att få fram bränsle, för det är stopp lite här var. Så nu behöver vi fylla filtret. Jag droppar något ner, tror jag. Ja, men nu får vi runt bränsle. Nu kommer det där. Nu drar vi igen dräneringen i botten här. Så, nu ska vi ha bränsle i systemet. Ska se om man vill gå igång bara. Jag testar att vrida för mycket. Som jag trodde så var batteriet alldeles för dåligt. Jag ska slita den slangen här igen och se så här fram. Kommer lite luft. Och bränsle. Nej, vi får runt bränsle så det där verkar funka nu. Kommer lite luft ibland.
Så, jag går och hämtar batteriladdare så kör vi igen. Så, har vi lite starthjälp på. Det är bra där. Ja, men sådär då. Då har vi kört runt det där systemet. Fått igång det och tjurig som fasen då. Men vi har fått runt det systemet. Så nu får vi se vad... För det här verkar tag så återkommer vi lite senare. Det blir kanske en annan video. För det här ska vi få gotta till sig lite. Så får vi se vad som händer. Men... Eller om det blir senare än här. Det får vi se. Ja, nu har det gått 3 dygn då. Eller inte exakt. Men det var på förmiddagen... Som jag tömde i det här. Och det är förmiddag nu. Så det är ja, nästan 3 dygn. Det är 2 dygn och 22 timmar. Eller något sånt har vi gått. Men det är skitsamma. Nu ska vi se hur det ser ut här. Normalt sett så hade jag inte kunnat starta den här. Utan att behöva göra rent filtre här i. Jag har inte provat om det går att starta nu. Men jag tänkte vi börjar med att kolla hur det ser ut. Och sen provar jag starta efter det. Så vi får se. Ja, visst är det sörja här i. Det är det, men inte alls som det brukar. Den här brukar vara helt ensatt normalt sett. Det brukar vara helt igengriggat. Jag ska se om vi torkar av det värsta här. Det brukar vara så igengriggat så att inte ens membran i pumpen går. Men jag ser här att membranen har knappt någonting på sig, några fläckar bara. Vi ska se om vi kan... Om vi kan peta ner någonting där och röra runt lite, får vi se hur det ser ut. Har något bra här? Nej, jag får gå och hämta en mejsel, tror jag. Då ska vi se, här nere nu då så skulle jag normalt sett få upp massor med smet. Jag känner att det är något här, det gör jag. Ja, får ju fortfarande upp massor men inte alls i den mängden som det brukar vara. Jag hade ju den tanken på den här för ganska länge sedan och gjorde rent den så gott jag kunde. Så skulle jag ta mig medel i den här men det vart aldrig av. Så att jag vet ju inte hur mycket det är i tanken nu. Det här är ju bara ett test. Jag tänkte se om man kan ta en genväg om det räcker med att bara ta mig i det här och kunna få maskinen att gå. Eller om jag behöver göra rent hela systemet igen på nytt då.
Så här långt så har jag märkt en enorm skillnad, det måste jag säga. Det här brukar vara helt fullt här i normalt sett. Nej, så där var en jäkla skillnad. Då får vi se om vi kommer att kunna få igång den då. För det som brukar vara är att det brukar vara så mycket alger här i så att till och med membranet här har så att det klibbar fast. Det känns ju lite. Känns lite kärvt membranen, men jag tror inte att det är någon fara. Det brukar vara fullt med medel i, eller fullt med alger i membranet liksom. Så man får peta rent där med, men nu fanns det ingenting på den sidan att peta rent. Så hittills är det enorm skillnad. Hur ska man vara på? Då ska vi provstarta för att se vad som händer. Jag tror ju att om jag inte hade släppt på locket här så vi hade haft bränsle i hela systemet och provat starta, då hade jag fått igång den. Mängden alger som var här var inte alls så mycket så det hade inte på, han hade kunnat gått med det utan problem. För det hade stannat kvar i det här filtret och det fanns fortfarande bra mycket öppen yta på filtret och kunna dra bränsle. Så att jag tror nu var det ju lite stopp i den här ledningen. Och det tror jag ju alger som är kvar i tanken och sådär då. Jag märker stor skillnad, så fungerar gör det. Hur bra det fungerar, det vet jag inte. Men vi ska göra en uppföljning på det här lite senare. När vi vet hur det ser ut sen. Om det blir någon, om det händer något, om det blir någon förbättring eller förändring eller någonting. Men hittills på 3 dagar så har jag märkt stor skillnad. Så vi hoppas på att det blir ännu större skillnad. Men det visar sig. Men då vet vi i alla fall. Då får jag tacka så mycket för att ni har tittat på den här filmen. Och hoppas att vi har lärt oss något ihop här. Jag har i alla fall lärt mig mycket på det här. Att algmedel fungerar. Jag har varit väldigt skeptisk till det tidigare. Jag vet ju att man behöver sanera hela bränslesystemet och så. Och sen i regel byta det mesta. Men tänkte se om det gick att göra en genväg på den här, får vi se. Men det kan gå. Det visar sig. Men tack för att ni tittade. Ha det så bra. Hej.